Ja, Europas polisväsende och säkerhetstjänster står på tå just nu för att skydda oss mot eventuella terroristattacker. Ja, om man bara kastar ett öga på nyhetsflödet så pågår det just nu i Tyskland, stor razzia, 250 poliser inblandade. 10 nya gripna misstänkta i Parisområdet. Och vad står det där? 20 ja, det terrorceller planerar attacker i Europa. Det är CNN som rapporterar det. Mm. Ja, det är den värld vi lever i, eller? Är det överdrivet eller är det här en realitet som vi lever med? Ja, men det är ju helt uppenbart att vi lever med det här efter det som har hänt i Paris och även på andra håll i världen. Så det är helt uppenbart att det finns i Sverige. Fortfarande är det ju så att man kan, om man ska diskutera risknivå, så bör ju varje svensk antagligen vara mer rädda för att sätta sig i en bil och köra bil. Det är 10 personer som dör varje julhelg i jultrafiken mot det här. Men sen finns det ju en annan dimension på det här som gör att liksom skräcken är större och att det liksom går att kanske möjligtvis bekämpa. Men det är en otroligt svår avvägning mellan det här med integritet och risker. Därför att det är fortfarande så att om man då säger att men säkerhetspolisen borde övervaka flera. Mm. Nu vet man ju överhuvudtaget inte vad säkerhetspolisen gör. Det ligger ju i deras natur. Så säger man ju samtidigt att det är personer som ännu inte är dömda för ett brott och som får sin frihet inskränkt. Och den där balansen blir oerhört vansklig alltid. Mm. Ja, alltså, det är klart att de är på tårna nu. Och det är klart att det finns en ökad risk efter. Därför att det här tänder ju liksom gnistan hos jättemånga människor som har en helt förvriden inställning till saker. De har ju sett de här bröderna bli liksom nästan hjältar under 2 dygn, så var de liksom på alla tidningars löpsedlar. Så att det är klart att det är en farlig situation just nu, men det här har vi ändå fått leva med i alla fall i 14 år nu sen 9/11. Och det är viktigt att de är på tårna, men att de inte går över gränsen, för då skapar de ytterligare incitament till nya dåd om de börjar ge sig på oskyldiga människor. Mm. Det är en svår avvägning. Mm. Mm. Om man ska tala om hur man förhindrar eller prevention, då levererar ju varken övervakning eller hårdare tag några lösningar, utan då måste man ju backa några steg. Och jag tänker att det i första hand är civilsamhället som behöver liksom dyka upp, vuxna som behöver synas, företrädare som behöver uttrycka sig och liksom öppna dörrar och på med ljus, ingen mediaskugga. Fast det är precis rakt motsats till det här att bevaka någon i lönndom. I Sverige pratade Säpo igår om dryga 100-talet. De kan man ju prata med istället för att övervaka dem. Ja, svenskar alltså som åkt ner för att strida med... Ja, hittills. Så man pratar om 2 avstyrda terrordåd. Jag menar mörkertalet runt Säpo och våran möjlighet att granska de uppgifterna är minimala. Verkligen. Så att, men däremot, vi har ett reellt problem och då jag tror på samtal. Mm. Och åk ut till dem. Jag var i Angered för en tid sedan. Där förde de samtalen ganska med skola och så vidare. Och där sa lärare och socialpersonal att vilka var det som hade kommit dit? Jo, det var militär och polis som hade kommit och pratat med skolpersonal och så. Och de kände sig väldigt både drabbade av alla de här uppgifterna, men det var ju heller inget verktyg de hade fått. Mm. Att liksom... Fast det är också... Vilka verktyg? De här, Säpo talar ju om att det är när de här kommer hem sen som de tycker att problemet så att säga, kommer. Vilka verktyg behövs? Nej, men jag tror att det behövs både liksom mjuka värden, vad ska jag säga, men jag tror också att man kanske ibland, vi tänker ibland fel, tror jag. Jag tror absolut att det finns det här med alltså brist på sammanhang och utanförskap och liksom att vi psykologiserar, men vi måste också politisera islamisterna. Jag menar, hela Boko Haram är ju liksom sannolikt inte störda unga män, utan någonstans så finns det liksom, det finns människor som har den här uppfattningen. Och då tror jag, om vi tittar på, ja, men det var ju ett dåd i Skandinavien mot Jyllandsposten som avvärjde, som var väldigt långtgående och väldigt dramatiskt. Man hade planerat att gå in där, halshugga så många som möjligt, slänga ut huvuden på rådhusplatsen. Och därmed var så vitt jag kan bedöma, ett fullständigt förnämligt arbete från både den danska och svenska säkerhetspolisen, så lyckades man ju förhindra det här i 11:e timmen. Mm. Och det var ju bland annat efter att en av de här svenska medborgarna, 3
svenska medborgare som greps där och dömdes till 12 års fängelse. En av dem hade ju varit på resor till Somalia och till andra länder och hade varit misstänkt för inblandning med terrororganisationer sedan 2007. Och jag gissar att Säpo haft ögonen på honom sedan dess. Och det är klart att någonstans måste man göra det. Sen ska man också komma ihåg att Breivik hade aldrig varit på någon resa till Irak. Alltså det kan ju sitta män i sina pojkrum och koka ihop det. Så att det här med att, och nu är vi helt fokuserade på att liksom det är de som har varit på de resorna. Men jag menar, efter Breivik-fallet var vi helt fokuserade på att vi skulle ha register över de som köpte in handelsgödsel för att man kunde tillverka bomber av det. Så någonstans, Säpo har ju, får man ju ändå lov att säga, en omöjlig uppgift. Och det går ju inte att punktbevaka en människa till han blir 80. Men det är en avvägning och vi ska liksom, jag tycker det är viktigt att vi inte låtsas som att det finns några enkla lösningar på ett oerhört svårt och komplext problem. På det här ämnet. Man bekämpar brottslighet. Man jobbar brottsförebyggande för att få tag i alla de som är på väg snett. Men börjar det gå ordentligt och de blir alltså så farliga, då måste säga på polisen ändå agera hårt. Så det är ingen skillnad mot annan brottslighet. Det får bli vårt slutord. Och i detta ämne, vi pratar lite politik också. Och två aspekter. Den ena är att Margot Wallström, det visar sig att hon är inte välkommen som representant för den svenska regeringen till Israel. Och det kanske inte var så överraskande. Nej. Nej, man får räkna med det när man erkänner Palestina. Så vad tycker vi om det erkännandet då? Alltså, jag är så stolt över Margot Wallström. Det är det bästa vi har i svensk politik under så lång tid. Och det är så intressant att se i en sån låst situation som bara har eskalerat under hela vår livstid. Så är det någon som vågar liksom lyfta en liten pusselbit. Och det är inte offensivt, det är inte aggressivt, det är helt rimligt. Fast frågan är om hon vågade lyfta det. Jag säger så här, det är möjligt att det här beslutet var rätt. Det är möjligt att det var fel. Det är möjligt att det var fel tidpunkt. Jag vet inte det. Jag kan för lite om den konflikten och jag tycker att den är för svår för att ha någon ställning till det. Men det man kan säga var verkligen fel, det var ju att man i en regeringsdeklaration klargör detta att man ska erkänna Palestina som stat. Och att man sen planerar in ett möte och sen blir förvånad, uppenbart förvånad nu när man inte är välkommen. Och ännu mer förvånande är ju den intervju hon ger i DN idag. Där jag tycker att det visar att det är oprofessionellt skött. Och ja, men jag säger så här, Anna-Klara, om det vore så att det vore jätteviktigt att erkänna Palestina som stat. Om man hade sagt, vi gör det här, men vi inser att det kommer försvåra våra relationer till Israel. Då hade man ju tagit ställning. Nu är man ju tagen på sängen. Men det insåg man väl. Det säger hon ju, att hon var helt beredd på att det här skulle hända. Det är klart att hon visste. Och dessutom i Dagens Nyheter måste jag säga att jag tycker hon visar väldigt tydligt att hon vet vad hon gör. Att det, att det var just det man försökte göra. Att liksom. Det här tycker jag är det absolut bästa som den här regeringen har gjort så här långt. Mm. Det var klart och tydligt från början. Alla som har följt den här konflikten vet att den enda lösningen är en tvåstatslösning. Och eftersom det finns en stat i Israel så måste man också erkänna den andra staten. Det liksom säger sig själv. Mm. Och det är ju inte så. Det finns ju inga tecken på att Israel vill ta det steget nu i alla fall. Nej. De fortsätter bosättningarna på Västbanken och bygger och bygger och bygger och bygger och försvårar den här tvåstatslösningen. Så jag tycker det var det absolut bästa som de har gjort så här långt. Mm. Och självklart så får det konsekvenser. De fattar hela tiden. Men det är inte de som ställer in mötena, utan de låter ju Israel ställa in det. Och på så sätt så tycker jag att Israel är bort sig. Sen vill jag bara säga, man säger saker i en regeringsförklaring för att sen göra det. Man beslutar inte regeringsförklaringen, utan att det är en avsiktsförklaring. Det var samma månad. Det var den tredje var det var en minoritetsregering. Inga formella fel i det att säga. Det spelar väl ingen roll när man gör det heller. Det hon säger som i Dagens Nyheter, den här förnämliga intervjun jag har publicerat, är att möjligen var det för sent. Alltså hopplösheten och situationen i delar av både i Gaza och Västbanken. Möjligen når inte budskapet fram. Det viktiga här, som hon också deklarerade nyligen, alltså som den 135:e staten, och dessutom att EU närmar sig ett liknande beslut, det vill säga att man hade ett initiativ här, ett politiskt internationellt initiativ från Sverige, det har vi inte sett på 30 år, eller jag vet inte. Ja, jag tror vi får avsluta där så länge. Och ja, för den andra grenen av politiken, det är den misstroendeförklaringen mot statsminister Stefan Löfven, som vi också fick ta del av under den här veckan. Er kommentar till den? Ja, fjantigt. Nej, alltså det var ju så att Sverigedemokraterna på kort sikt vann på det här, men på lång sikt så är de förlorare, därför att de inte kan inför varje då omröstning om budgeten har det här vågspelet, så att de gjorde det i vredesmod, och då är de ju tvungna att fullfölja det här, och det är en fullkomligt meningslös
sak de gör. Men hade de inte gjort det så hade de fått stämpeln. Jaha, ni bara hotar och göra saker men ni verkställer inte. Om jag får säga, använda mina 2 minuter här till att säga följande. Det bästa med den här, det enda som är riktigt bra med den här decemberöverenskommelsen, det är att nu behöver vi inte lyssna på de här gesterna och manerade utspelen de kommande 3 åren. Vi blir inte av med det här problemet på något sätt, men vi behöver inte i varje debatt nu ha fokus på såna här liksom infantila utspel som det där är. Istället kunde man då ha fokuserat på den övriga debatten som fördes där. Nu var inte den så jätterolig eller jättespänstig, tyvärr. Men det var ju bara meningslöst där. Kan vi inte bara... Det sker ju ingenting. Det händer ju ingenting med det här. Nej, fast jag tycker att de här möjligheterna som finns att väcka misstroende, de är ju viktiga. Jag tycker att man ska värna de här viktiga instrumenten och spara dem för liksom verkliga tillfällen. Och nu som vad jag hörde, ett skäl var då att Löfven hade lovat extraval och sen så blev det inte extraval och därför väcker vi, han har inte infriat sina löften. Jag menar, det är ju inte riktigt därför vi har det, den möjligheten. Ja, vi får avsluta där helt enkelt. Tack så mycket för att ni kom hit alla 3. Tack för att du kom. Ja. Tack.